tillbaka på sin favoritarena Söderstadion. Andreas Hermansson, men nu i Enköpings svarta tröja. Hans lag kom för att knipa åtminstone en viktig poäng i bottenstriden. Hammarby utan skadade Peter Martinsson och Karl-Oskar Fjörtoft. Istället Kennedy Bakircioglu centralt på mittfältet. Men det är på vänsterkanten Kennedy får yta. Och in i mitten möter Mikael Andersson 1-0 till Hammarby redan efter 12 minuter. Det var ytterst få gånger Enköping hade bollen under kontroll på Hammarbys planhalva. Och det här är faktiskt den närmaste målchans man kom i första halvlek. Och dessutom, Andreas Hermansson tar sig åt låret. Han kan inte fortsätta och linkar av redan efter 25 minuter. Stort avbräck för Enköping. Hammarby tog sig ganska enkelt genom Enköpings försvaret. Snabba kortpassningar till Pablo Quiñones Arce. Fredrik Elgströms ben räddade bortalaget den gången. Men det skulle bli mer Hammarby. Mycket mer. Mikael Andersson på Suleiman Sleimans passning. Enkelt, enkelt. Och målvakten Kenny Stamatopoulos får ingen hjälp av sina backar. 2-0 till Hammarby. Om Enköping haft något spel rasade det nu totalt samman. Kennedys boll till Pablo Quiñones Arce. Härligt distinkt skott. 3-0 bara 2 minuter efter 2-0-målet. Och sen återigen ett uselt uppspel rakt på Kennedy som hittar Pablo i precis samma läge. Men nu ger han bollen till Mikael Andersson som gör sitt tredje mål, hans nionde totalt i Allsvenskan. Och målvakten Kenny Stamatopoulos är uppgiven och agerar därefter på Kennedys frispark. Och Enköpings dag är lika mörk som tröjorna de bär. 4 mål på de sista 8 minuterna och 5-0 till Hammarby i paus. Ja, det är fantastisk urladdning från vår sida i slutet av halvleken, så det, man var njuter där ute. Ja, det förstår man alla själv hur det känns. Det är en mardröm helt enkelt. Men här 5-0, det är, matchen är i princip död. Vad kan ni göra? Ja, det är bara att försöka göra 6 mål i andra halvleken och sånt där. Det är väl det vi har att jobba på. Men först och främst måste vi hitta vårt spel igen. Liksom. Vi springer bort oss över banan. Vi låter dem leka med oss. Det är lite pinsamt tycker jag. Andra halvlek blir förstås väldigt avslagen, men Hammarby vill ändå framåt. Inhopparen D.D. Andersson stöter in 6-0 med en perfekt tåfjutt. Och likaså inhoppande Peter Markstedt gör sen 7-0. 7-0 alltså, tangerat målrekord för Hammarby. För 31 år sedan blev det 7-målseger mot Halmstad. Vilken lekstuga! Det känns bra, det är klart det känns bra att vinna 7-0. Det har jag aldrig hunnit med, så att, det känns jättekul.